Det har kommit in larm om en påkörd person i Västsverige och det ska handla om en pojke som blivit påkörd när han gick av en buss och när han passerade den här bussen så blev han alltså påkörd av en bilist, detta enligt polisen. Han har förts till sjukhus med allvarliga skador och vägen är helt stängd för trafik. Larmet om olyckan kom klockan 7:45 här nu på kvällen och enligt räddningstjänsten så påverkas trafiken alltså vid olycksplatsen. Och den har olyckan har inträffat vid en busshållsplats. Detta säger också Jörgen Simonsson som är insatsledare vid räddningstjänsten i södra Bohuslän. Och enligt räddningstjänsten så är bilisten som körde på personen kvar på platsen och det handlar därmed inte om någon smittningsolycka. Och personen enligt polisen är alltså en pojke i okänd ålder som blev påkörd och ska ha blivit allvarligt skadad. Detta uppger alltså räddningstjänsten.